Hej på er och välkomna till en sminkvideo. Och inte vilken sminkvideo som helst, utan en My Everyday Makeup Summer Edition. För att jag har verkligen hittat ett sånt bra, eller en sån bra sminkrutin för sommaren. Att man ändå känner sig fräsch och somrig liksom. Och ändå att det inte är för tungt med smink. Så därför tänkte jag visa det. Och dessutom har jag fått så mycket frågor om på Instagram att jag ska visa hur jag sminkar mig. Vilket är så kul att ni tycker om det. Och sen så tänkte jag att ifall ni typ gillar det här så kan jag göra Get Ready With Me. Alltså det var så länge sedan jag gjorde det. Men det är ju väldigt mysigt. Det måste bara rädda Alfons. Kolla på det här. I'm wearing Miss Lizabellex Naked. Den här toppen. Nog om det. Vill också poängtera att ni ser mitt ansikte. Det går liksom inte att inte se. Jag är otroligt bränd. Här i pannan och speciellt på den här kinden. Det var dock värre igår, så att det har faktiskt börjat lägga sig. Men det är väl härligt i med liksom, att få vara ute i solen och så. Jag klagar verkligen inte. Men dock är det inte så nice att vara bränd, men ja. Nu är det dags att sätta igång. Jag gjorde brow lift för ett tag sedan. And it was a flop. Alltså, det verkligen försvann dagen efter. Så jag var så besviken, för att jag har använt tvål till mina ögonbryn, som är ett knep som många använder för att få liksom den brow lift effekten. Men brow lift är lite mer permanent. Dock så var det inte permanent alls för mig, utan det verkligen försvann dagen efter. Så jag har gått tillbaka till min trogna tvål. Det är en sån som är lite genomskinlig, den tycker jag är bäst. Man kan bara köpa dem på typ Ica, så det är inte så himla noga. Och sen så använder jag en spoolie brush. Sen så tar jag en setting spray. Nu tar jag den här från NYX. Förresten, allt jag använder är cruelty free, det testas inte på djur. Så då tar jag setting sprayen och bara sprayar några sprut på tvålen och liksom skrubbar med spooling så att det kommer in på borsten liksom. Och sen börjar jag bara att borsta. Först liksom bara går jag lite igenom brynet med det. Och så låter jag torka lite, för då är det lättare att börja forma ögonbrynet som man vill ha det. Och det här är liksom det bästa jag har gjort, för att jag har verkligen ögonbryn som sticker ut. Och det vet folk som har följt mig länge på kanalen att de går inte att tämja. Oavsett vilket ögonbrynsgel man använder så sticker mina ögonbryn ut. Men det här har varit min räddning. Det liksom sitter där det sitter. Och jag trodde aldrig att jag skulle hitta det. Jag tycker att det är så fräscht. Och liksom jag brukar gå runt bara så här med lite på ögonbrynen och sen ingen smink på resten av ansiktet. Också jätteskönt. Liksom när man har fixat ögonbrynen då känner man sig så mycket fräschare. Så där, och nu låter jag det bara vara torka in liksom. Jag gillar att ha glow i mitt ansikte. Det blir väldigt såhär sommarfräsch och såhär. Och jag använder liksom inget puder i. Eller bara lite runt ögonen för att sätta så att det inte blir creasat. Men överlag annars så lägger jag inget puder. Men i alla fall, för att få lite glow så använder jag det här serumet från Lumine. Detta är deras Instant Glow Beauty Serum. När man lägger det så ser det ut att vara typ konsistensen och färgen av en foundation. Men det är inte en foundation. Det är ett serum, vad jag förstått som. Och jag brukar ta med en borste bara. Den här är från NYX Professional Makeup. Liksom en lite mer typ stipple brush-aktig. Och det här blir liksom en perfekt bas. För att det ger lite såhär fukt till ansiktet. För det har jag verkligen känt och uppskattat. Att lägga någonting som är lite fuktigt. Så att ja, men det blir typ lättare att blanda in resten av sminket då. Typ. Eller det kanske ger lite färg. Ja, jag vet inte. Det är ett serum i alla fall. Mer än så vet jag faktiskt inte. Ni ser redan nu att det börjar glowa i mitt ansikte. Och jag använder en beauty blender från beauty blender märket. Och jag har blött den lite innan. När jag var yngre så hatade jag att använda såna damp beauty blenders. Men nu gillar jag det. Och sen beroende på vad jag känner den dagen. Så, alltså så här, om jag vill ha lite täckning eller inte. Så går jag in med det här. Detta är från The Ordinary. Jag har mycket hudvård därifrån. Och det här är deras serum foundation. I lightweight serum formula. Så det är lite en sån formula av ett serum typ. Väldigt lätt på huden. Och jag har färgen light. Med yellow undertones. With gold highlights. Ja, den här är typ lite ljus för mig. Men jag brukar blanda den nu med serumet då, så att det... Så då lägger jag bara någon liten dutt så här. Jag brukar inte gå in med den här på ansiktet.
Utan jag brukar bara ta lite på typ mina ögonlock. Som en liten typ mild concealer. Men nu eftersom att jag har bränt mig så vill jag täcka lite av det typ. Men generellt brukar jag bara lägga typ som lite concealer under ögonen. Sen så går jag in med lite contour och just nu så använder jag upp en produkt och jag har gjort det ett väldigt bra tag, den är väldigt dryg och det är från Benefit, men som sagt, det här är inte cruelty free, men liksom när jag tagit slut på den här så kommer jag gå över till NYX contour stick, det är jättebra och de testar inte på djup. Och jag gillar att contoura lite vid näsan för att få lite, vad säger man, struktur i ansiktet. Men jag njuter ju för fullo av sommaren just nu. Det är så otroligt varmt här i Karlskrona, vilket är helt underbart. Och ja, alltså jag behöver lite så här semester. För att nu har ändå jag hållit på med mina tre kollektioner med Naked i, ja, vad är det? Ett år minst. Så det har varit väldigt tajt och mycket jobb med det där. Så att nu är ju det liksom över och det har varit så himla himla kul, men jag känner att det har tagit på krafterna. Men alltså det är så kul att nu få se folk lägga upp bilder i plagget. Nu så lägger jag också lite contour här. När jag solar så får jag typ ingen färg i ansiktet, utan jag blir jättebrun på resten av kroppen, men inte i ansiktet. Sen går jag in med också från Lumene deras Instant Illuminator. Så att det här är också sån droppaktig, alltså en sån rinnig. Och den lägger jag, ska se. Jag lägger en dropp här. En dropp på kinden. Här. En dropp där. Ett på ögonbrynet. Och lite på hakan. Här. Tippen av näsan. Och där. Den är så fin och man får verkligen få ett sånt naturligt glow. Jag gillar verkligen inte highlighters som ser ut som diskokulor på huden. Utan jag vill ju ha det lite naturligt, ja. Ibland lägger jag här nu om jag får lite för mycket. Sen går jag in med ett cheek tint från NYX Professional Makeup. Detta är i färgen Detox Me. Det ser kanske väldigt starkt ut och så här bara poppar, men det blir faktiskt jättefint. Jag tar bara en sån här liten stipple brush. Så här. Och sen stipplar jag på så här. Och man får verkligen en så här riktigt så här solkysst färg. Och jag gillar ju blush liksom, så att jag bryr på. Och sen så är det också så att när den har sjunkit in så lägger den sig lite, liksom att den inte blir lika stark. Så då gillar jag att lägga på lite mer från början. Och något jag rekommenderar är att man tar den här efter highlight. För att man lägger highlight som sista steg på kinderna, då ser det sådana onaturligt ut när det liksom inte har blandats in riktigt. Så därför gillar jag att lägga rouget som sist liksom över, för då blandas det, om ni förstår. Det här kan jag ibland lägga lite här var. Jag kan lägga det i pannan, på, vad heter det, ögonlocken, näsan, hakan. Det ger liksom en liten solbränd effekt. Nu, ögonbrynen. Så de har ju fått torka in nu. Och jag ska gå in med en ögonbrynspenna. Och den jag använder kommer från Naked Beauty. Så att det är Naked, Naked. Och det här är i färgen medium brown. Och Naked smink överlag, älskar det. De har contourpaletter som är helt magiska. Jag föredrar faktiskt dem över Kajas. För de är så bra faktiskt. Jag gillar liksom att de här ögonbrynspennorna ser så naturliga ut. För att de är lite så här krämigare. Och de verkligen sjunker in så fint. Och ja, det ser så naturligt ut. Jag känner faktiskt inte att jag kommer lägga in något puder idag. För jag känner att, ja, jag har inte så mycket runt ögonen helt enkelt, så då behöver jag inte det. Det här lägger jag ibland, det beror på lite, alltså jag har väldigt stark pollenallergi och då kan mina ögon bli lite röda. Så att då gillar jag att lägga den här, det är från Isadora, det är en kajal i Satin White. Så att det är bara en vit kajal som jag lägger här på vattenlinjen för att, ja, se lite piggare ut. Men jag lägger den bara ibland, när jag känner för det.
Jag gillar liksom såna här sminkrutiner som tar typ 10 minuter max att göra så att jag kan gå hem. Eller gå ut sen menar jag. Jag gillar att lägga setting spray innan mascara. Jag gillar att lägga det efter. Och nu använder jag den här från Kaja. Deras Dewy Look Glow Setting Spray. Jag använder väldigt mycket glow-produkter. Så att jag vet inte riktigt om den här gör att det blir så mycket glow. Jag tycker att den funkar bra. Jag tycker att sminket ser väldigt fint ut. Men just det här Dewy Look Glow, jag vet inte. Om jag hade använt vanliga produkter som inte har glow i sig så tror jag att jag hade märkt det mer med den här. Om ni förstår, för nu är jag redan glow i ansiktet. Med vissa typ setting spray så blir man typ stram i ansiktet och det gillar jag inte. Så nu låter jag det här sjunka in lite. Jag vill inte att fransarna ska vara blöta när jag lägger mascaran på liksom. Och de mascarorna jag använder är att först lägga en mascara som liksom separerar fransarna och sen så går jag in med en volymmascara. Och just nu håller jag på att ta slut på mascara. Den är också från Benefit där och jag gillar då att använda en sån här som är i plast. Plastborstar. För de separerar väldigt, väldigt bra. Och jag böjer inte mina fransar. Och jag får så mycket komplimanger av mina fransar. Och jag tackar så mycket och jag får så mycket frågor om vad är det som har gjort att du har långa fransar. Men alltså jag hatar ju att säga det, men liksom jag har ju haft långa fransar sedan jag var liten. Det är någonting jag är född med. Sådär. Men under en månad så använde jag X-Lash. Det var efter att jag hade slutat med fransförlängning. Och då ville jag bara testa det och se. Och det funkade bra. Men som sagt, jag har redan långa fransar i grunden. Och det är därför de är nu skitlånga. Men X-Lash kan jag ju rekommendera. Och sen så går jag då in med en volymmascara. Och jag använder nu från Sephora. Deras Size Up. Och detta är den i Waterproof. Och med volymmascara då så gillar jag att borsten är mer som en alltså borststrån och inte plast. Ni förstår. Så då går jag bara in med den. Och nu fick jag lite på ögonlocket och då låter jag det torka. Annars smetar man bara ut det mer. Så jag låter det torka, sen går det lätt att få bort. Jag lägger ibland bronzer om jag känner att jag vill bronsa upp det ännu mer. Naked Beauty. Detta är i light to medium. Och ni ser ju, jag har använt skiten ur den här. Den är så himla bra. Och så tar jag en stor fluffig borste. Och jag tar och blandar lite de här två över. Och bara bronsa upp lite. Och sen ibland så gillar jag att lägga lite eyeliner. Jag använder den här från Sephora. Detta är deras eyeliner, brush tip, waterproof. På sommar gillar jag att använda waterproof. Just för att det blir varmt och man kanske svettas och då är det lätt att det smudges. Men med det här så gör jag inte det. Och jag gillar faktiskt att lägga eyeliner efter mascara. Jag vet inte varför men jag gillar det. Men jag lägger bara lite här på tippen. Alltså jag är typ inte så noga. Jag bara gör någonting. Och så hoppas jag på att det blir gulligt. Och ett tips när man lägger eyeliner. Det är faktiskt att man gör den längre ifrån. Så att man har liksom en spegel. Och inte är up close. För att då ser man liksom båda sidorna. Men sen så det blir ju inte exakt för mig heller. Och jag bryr mig inte om det är exakt. Liksom, att det är, eller vad säger man? Jag bryr mig inte om det är lite skevt. Nu tog jag en tops och tog bort det överflödet av mascaran. Och sen då, det sista steget är läppar. Och mina favoriter är de här två just nu. Jag använder först NYX Professional Makeup Matte Lip Liner i Toulouse. Och jag lägger faktiskt bara lite här på The Cupid's Bow, eller vad det heter. Här. Så för att markera läppen. Och sen går jag in med ett läppbalsam från Sephora. I Made in Italy. Det ser bara ut så här. Det har lite färg. Kind of cute. Sådär.
inte svårare än så. Och ser ni hur sommarfräsch jag ser ut just nu? Alltså, ja, jag älskar det. Så ja, jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Och ja, det är liksom en sminkvideo, det var länge sedan. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!